galej som helst, utan det blir en avslutningsgalej med Torleif på Segnernas hus. Helt otroligt. Då kör vi vidare till Segnernas hus. Bilar det var här. Det är bara hemskt. Det är bara för att det är Torleif som spelar här sista kvällen. Och det är klart att det är mycket folk då. Oj, det är så visst. Jag har aldrig sett så mycket husbilar egentligen någonstans. Va? Kan du förstå hur det blir ikväll? Ja. Folk åker jag från... Jag är så imponerad alls. Från nära och fjärran. Ja, det är jag tänkte detta lite. Jag hade inte väntat mig något annat. Nej. Att det ska bli knökat lite. Ja. Det är så underbart så det är inte klokt. Det var verkligen... Vi börjar gå in här och kolla lite hur det ser ut här inne. Där. Ja. Då går vi in på riktigt och släppte de in lite tidigare än vanligt. Vi går in här och ser hur det är. Då går vi in här. Nu är det så kallt som får stänga dörrarna. Förr stod det öppet. Är det portvakten? Jag tar inträde i okay. Hotellet. Ja, ja. All right. Vi har kommit in här på Segnernas hus och det är ganska lugnt här än så länge. Vi får se hur det blir sen. Framåt kvällen. All right, vi ser hur det blir. Ja, det är en liten stund kvar. Det är väl 5 minuter kvar innan det börjar och det är lite ovanligt att se att det står en massa folk här redan och väntar. På engelska heter No Particular Place to Go. Den gjorde vi en cover på en gång och då heter den Åker omkring i min nya bil. Fast den har blivit ganska gammal nu. I'm gonna go get some more.
med en liten längre avslutning än vad normalt sett är. Ni som har varit på de sista tillställningen vet att vi gör så och det blir magiskt, brukar det bli. Det blir säkert kväll också. Besök gärna lilla shoppen här till Länsdagsscenen och se om ni kan hitta något lämpligt föremål som kan vara ett minne för den här kvällen och få hela tiden. Vi har sagt så här att man ska sluta medans tid är och det är det så. Jo, alltså kvällen är, annars kör vi över för länge. Tack så mycket för afton, ha det så riktigt bra. Kom inte till Växjö imorgon om ni inte har någon biljett. Kom gärna den 22 september. Då är det en vanlig dans utanför, så då gäller det att vara på luckan tidigt. Vi inleder avslutningen med att spela en sång från Sweet Kissin' in the Moonlight som heter Ett litet misstag. Sista, utan idag åker vi många kvar ännu och de kommer stå kvar länge här och gagga idag. Men nu får vi gå härifrån. Kommer härifrån än, vi har tappat bort en tröja, men det är sånt som händer. Nu börjar de packa ihop grejerna här och det är många som står och pratar här. Okej, nu drar vi oss iväg. Korvina ska hem. Vad är det som hänger där? Det är korvkiosk. Det har blivit 1:29 och det är 8 grader. Och ja, då är det dags det är att åka hem. Vi åker här hem i vintern. Vi måste ha på...